Ja, ja, ja! Gabbe! Kom! Var är det där? Bra! Kom igen, kom igen! Prata, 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 prata! Rätt! Jag var på honom, skotta! Håll ut, lägg upp! Yeah.
är det. Kom igen nu! Fortsätt nu! Ja, raps!
Thank you.
Rakt ur på motorvägen. Jag gör inget.
fan med det? Det där är inte godis. Det där är lite godis. Hans present. Hans present, säger han ju. Hans present, säger han. Lyft upp! Mamma som är mindre än pappa. Så det är en leksak. Nej. Åh, det tror jag. Vad är det med ryggen? Har du köpt det? Du säger att de har köpt det. Nej. Vart för den dag ut! Jag tror att det är för öra. Vågat flippstå eller stanna.
Tyskland. Ta upp, gå upp från gräsmattan för det är blött. Skulle inte den ta godis? Hon får inte gå och handla, det är en sak som är säker. Kan ni ge er kivas nu eller? Det finns väl en tjock där också. Har du några kronor också? Jag har en 100. Ja, jag ska inte ha en. Nej. Men om du skulle göra liksom. Ja. Skjut. Så det är två. Det är alla mina. Hur mycket har jag? Hur mycket har jag? Gång lite energi nu! Bra barn! Är det en gabbe? Du tog den här pengarna med. Nej, då tappade du den. Men du står så... Jo, jag tog inget. Den låg ju där bakom. Gå till kösken nu. Ska vara skam. Gång lite! Ja, Olsson! Slut jobba! Håll handen, Seppo! Nej! Nej! Få lite energi nu! Det är skönt! Du har din där ute nu. På här! Färre följer! Fan! Oj, jävlar! Vänta!
bra. Jag kommer inte kasta då. Nej, två. Men jag menar en trea och en femma.
Och sen en två. Bra Sonny! Du får ta det. Vad ska jag göra? Jobba! Jobba här framme då! Jobba, jobba! Ja, Emil! Än så länge. Sitter du kvar? Jag hade gått på toa. Säg ingenting. Sitter du kvar? Nej. Åh, bra Emil! Hallå? Sitter du kvar? Bra. Jag lämnar plånboken. Ja, men jag lämnar plånboken. Sitter du kvar? Jag ska bara ta resten. Stannar du här? Ja. Innan vi klev in så såg jag att det klackade in dem. Han klackade sen. Ja, nu sa jag. Ja, det är nätt i morgonen. Bra boll! Bra jobbat! Nästa går in! Är du
Vad bakom? Du kan in den nu då. Det är min kort. Men det går inte fram för mig då.